En musikal, där har vi det! Vi kan räddas! Fixar vi det här så kommer 23 mars att bli min lyckodag! Ah, den 24 menar du? Vadå? Ja, klockan är redan 3:30. Det är imorgon, den 24 mars. Åh, vilken härlig morgon! God morgon! God morgon! Räck mig din hand och säg god morgon! God morgon till dig! God morgon, god morgon! Ny dag med nya tag. God morgon, god morgon från mig. Nyss var tyst och stilla natt med tusen stjärnors ljus. Nu hörs ljud av tidningsbud i ett morgonsömnigt hus. Så god morgon, god morgon! Hör fåglar sjunga glatt. God morgon, god morgon i kör. Jag hör, jag hör, jag hör. Kul att gå på bio. Vilken morgon, vilken morgon. Hurra! För oss idag, god morgon. Det gjorde vi bra. Så här och ser du, det var vi som fixat till det. Filmen som vi såg igår var inte värd att tre. Men gör det så som vi kom på, då blir det här en stor succé. Så klar, god morgon. Vilken härlig morgon. God morgon. Ja, vilken underbar dag. Långt hela världen på en god morgon. Bonjour! Ah, monsieur! Buenos dias! Muchas frias! Buongiorno! Jag förstår! Guten Morgen! Mamma Morgen!